lika en julgran. Ska man sätta in den här? Då måste man ju ha brillorna för att se någonting. Julgran, julgran. Oj, tre julgranar, 50 000. Den här lotten kostar förresten 150 kronor. Så jag tycker att det är ganska mycket roligt för en liten slant. God morgon och välkommen till lucka nummer 6. Jag kom på att igår så talade jag ju aldrig om. Jag läste ju aldrig på den här ifall det faktiskt var rätt som jag sa. Men ja, lucka nummer 5, det var saffranskola. Och vi tyckte den var god. Patrik tyckte den var mycket, mycket godare än vad jag tyckte. Men den var fortfarande väldigt god. Och jag kan säga vad den innehåller. Det är ju väldigt enkla grejer. Att man med så enkla medel kan göra något så vansinnigt gott. Det är grädde, glukossirap, smör, vaniljstång, salt och saffran. Det blir spännande att se vad som är i dagens lucka i Mr. Cake. Men först tänkte jag att jag skulle provsmaka en sak som jag har köpt. Jag var så törstig, så jag var så sugen på julmust. Och då hittade jag den här Nygårda lagrad julmust på romfat. Det tyckte jag lät jättespännande. Ska vi se om den är god? Den doftar rom. Åh! Nej, vad god! Åh, Patrik kommer att tycka om den här jättemycket. Den är väldigt mustig. Den har inte så mycket bubblor. Jag skulle önska faktiskt att den hade lite mer bubblor. Men den är otroligt, otroligt trevlig. Man känner den här romsmaken. Den är inte så markant, men den ligger liksom och kommer lite efter. Och så är den ju väldigt mustig julmustsmak. Den här var jättetrevlig. Den är förmodligen väldigt god till mat. Jag måste ta lite till. Ja, det här var ett tips. Kanske ingen barnjulmust, men ja, eller kanske. Det kanske finns barn som gillar den här. Nu ska vi öppna dagens liko. Då ska vi se vad som är i nummer 6. Det känns som att det är någonting litet. Får se om det är något smink idag igen. Nej, det är parfym! Nej, vad roligt! Jag pallar liksom inte så jättemycket smink, för att det är så här att jag älskar verkligen smink, men med min smärtsjukdom, jag har ju nervsmärtor, så kan jag inte sminka mig så ofta, för mitt ansikte gör så himla ont, och det kan göra ont i flera dagar om jag har sminkat mig. Så jag hade ju mascara och grejer igår, så nu måste jag vila några dagar. Så det här blir ju jättekul som lite omväxling. Ska vi se vad det här är för någonting. Pink Molecule Sark Perfume med Z. Sark Perfume. Och den här verkar heta EL bara. Jag vet inte, det är så lite så jag vet inte om man kan se det. Det står liksom bara EL. Ja, vi måste ju testa de här såklart. Jag älskar ju parfymer. Och redan nu känner jag... Åh! Nej, vad är det här för något goa? Är det någon som har hört talas om det här märket? Sark... vad stod det nu? Sark Perfume. Ska se om jag kan... om man kan se det. Det är så pyttelitet. Men de här är ganska liksom, det är så här hyfsat bra storlek på de här. Det är som ett prov, men ja, de kommer nog räcka ett tag. Och den här var ju ännu god, den här som heter Pink.
Ja, alltså de här är friska, det är lätta, det är liksom ungdomliga. Och den här måste vara liksom något citrus och det här lite grape, eftersom den heter pink så kan jag tänka mig lite så här pink grape. Och den andra är lite mera, den är inte riktigt lika frisk men den är fortfarande väldigt, väldigt fräsch. Nej, de här gillar jag mycket. Jag måste kolla upp vad det här är för någonting. Så rolig lucka idag. I gårdagens lucka så fick jag ju de här från japanska Shiseido. Och jag har testat, det här är ett serum och det här är liksom en dag-nattkräm. Man kan använda den liksom när man känner för det. Det står liksom inget speciellt. Och serumet, det var bra. Alltså det som vilket serum som helst tycker jag som jag har testat. Det var liksom ingen sån här wow, men det var ju fortfarande ja, bra serum liksom. Och den här krämen, den var jättehärlig. Och den känns också väldigt dryg. För den är liksom väldigt krämig som jag visade igår. Och jag kollade upp de här krämerna lite mer vad det var för någonting. Och det här liksom serumet står det inte så jättemycket speciellt om. Förutom att den är jäkligt dyr. Men den här krämen då, den ska ju vara någon riktig sån här mirakelkräm. Och du ska ju bli som en helt ny människa på en vecka. Det är helt otroligt. För endast 1385 kronor. Ja, för en full size produkt. Det här är 15 milliliter. Den här kommer att räcka väldigt länge. Och jag gjorde så att jag räknade ut vad bara den här kostar. Den kostar 415 kronor. Alltså vem köper såna här produkter? Alltså jag vet inte vad det är för samhällsklass jag befinner mig i. Det kanske finns en helt annan värld där ute med människor som köper såna här grejer. Alltså, nästan 1500 spänn och 50 milliliter, ja visst det är ju en bra storlek på en burk, det är ju en normal storlek. Men seriöst, det är ju inte jättemycket produkter för 1500. Och då ska du ju ha liksom hela kittet med serum och det ska ju vara alla möjliga grejer till också. Ja, jag känner bara att jag måste säga det. Det här är liksom, ligger inte i normalen för mig att svänga med såna här lyxgrejer. Och i ärlighetens namn så har jag massor med krämer för betydligt, ja men alltså för ett par hundralappar eller kanske ännu mindre också som är precis lika bra. Det är mycket möjligt att någon kanske blir så här superfräsch på en vecka, men jag skulle vilja träffa den personen. Ja, de kanske finns där ute. Ja, nu tar vi nästa kalender. Ska vi se, jag kanske inte ska göra det här misstaget och ta en stor igen. Så man kanske får se något annat än något kub. Kanske ska öppna här. Vi struntar i ordningen och så öppnar vi här istället. Den är inte helt lätt att hålla i den här, men den är i alla fall väldigt fin. Och här har vi någon liten burk. Kul! Och det här är en lip scrub. Så himla trevlig produkt. Men vet du att det här kommer nog att vara den första produkten som jag kommer att lägga på en hög. För att jag tänkte nämligen så att någon eller kanske några, beroende på hur produkterna, vad det är som kommer och sådär. Jag skulle kunna skicka dem till de som liksom har bättre nytta för dem än vad jag är. Jag är inte så förtjust i lip scrubs nämligen. Så jag öppnar inte den här. Är det någon som
intresserad av den här så kommer jag att lägga den på en hög. Så fortsätt att tumma upp och kommentera så ska vi se vad vi kan ordna till så här i slutet på kalendern. Om du vill kolla upp den här produkten så heter den Organic Flowers Deep Rich Lip Scrub från Vamisa. Och nu blir det godaste. Oj, det är en stor idag. Aha, det är några praliner. Det är flera stycken. Vad roligt. För då får jag chans att dela med mig till fler än bara till mig och Patrik. Jättekul. Aha, det var såna här nätkrisp igen. Tydligen så är det så att det är inte en ny sak i varje lucka. Men vet att det här gör ingenting för att det blir bara ännu roligare att jag får chans att dela med mig till fler personer. Då behöver jag inte smaka de här. Det är de här nötkrips som var det lucka 2 tror jag det var. Och de var ju fantastiskt goda. Så det här blir, ja, det här var verkligen trevligt att jag får chans att bjuda fler på de här. Ha det bra nu så ses vi imorgon nästa lucka. Hej då! Merry Christmas to everyone.